Jag tror att man måste sätta liksom personlighet på saker och ting. Det är fullt ös på Nasdaq idag här bakom mig. Så pågår ett spännande möte mellan näringslivet och influencers. Jag tror att vi haft världens första influencerfrukost på Nasdaq som precis skedde här uppe. Vi samlade ett gäng liksom näringslivspersoner och företagsledare och några av Sveriges största influencers under en frukost för att diskutera potentiella samarbeten framöver. Det finns ett behov från båda sidorna. Dels näringslivet står inför jättemycket problematik inför hur ska vi bli en attraktiv arbetsgivare för unga? Hur ska vi få folk att bli ingenjörer 2017-2018? Hur ska vi få folk att jobba på de här stora bolagen som Ericsson när det finns trendiga bolag som Spotify som många vill gå till? Samtidigt som influencers i många fall slåss med problem med trovärdigheten. Istället skulle man kunna göra mycket så här långa, informativa, folkbildande samarbeten som kanske berättar om hur det är att jobba på ett storbolag eller vad det innebär att vara ingenjör eller vad det innebär att vara så här byggarbetare 2018. Det är en jättebra liksom kanal, men det kräver att samarbetena blir mer långsiktiga och informativa tror jag framöver. Och då är det en jättebra match de här två världarna. Vi hade Tele2, Cloetta, Micronic, vi hade Ahlsells och NCC. Och det kändes som att alla hade liksom mycket att lära och var väldigt intresserade och nyfikna. Och samma sak från influencerhållet. Så förhoppningsvis så kommer det här leda till ännu tätare dialog och samarbeten framöver. Jag tror att man måste sätta liksom personlighet på saker och ting, allt från produkter till företag, för att folk kan inte få plats med hur mycket som helst i sina hjärnor. Och det här har ju redan visat sig effektivt, det är ingenting som jag kommer med nu och säger är trendigt och på tapeten, utan det har visat sig effektivt. Men jag tror att det kan, alltså samarbeten i de här kanalerna kan göras på nya sätt, och då med storbolagen och näringslivet framöver. Det finns ju agenturer som representerar olika influencers, men det är oftast gentemot de här, ja men, produkterna och liksom lifestyle-varumärkena. Men mellanhanden mellan näringslivet och influencers, den finns inte än. Så det är mer om man liksom vill gå in där själv. Eller så kan ju vi göra det nu när vi har initierat det här initiativet.